Vill man basta med nakna tyskar så ska man besöka campingen i Bengtsfors där vi har våra vagn. Alltså? Mm. Ja. De har ju, det är ju ett kanotcenter där också. Mm. Och dit kommer tyskarna i busslaster. Mm. Och så bor de där och så paddlar de ut och lever vildmarksliv. Så kommer de tillbaka, är de lite skitiga, och så vill de basta nakna. Ja, ja. Ja, men vadå, brukar man inte basta naken? Nej, kanske inte på allmän, eller inte inne på en camping där alla campinggäster kommer. Ja, men är blandat tjejer och killar då? Ja, det har visst inte. Ja, ja, men det kör de ju mixed sauna i Tyskland, det är ju alltid så. Mm. En mixed sauna, då tycker jag att man har någonting på sig. Men jag menar på badhusen och sånt där, när, efter man har duschat måste man ju kunna gå in och basta naken. Ja, men det är tjejbastu då. Jag menar det, men ja, är det mixed? Så tycker jag att man måste skyla sig lite. Ja, men det är, de har inga problem med det, tyskarna. Nej. Det är ju alltid så när man kommer, även i Alperna där. Aha. Är det ju då att man blandar och er. Så att men lägger man liksom inte ens liksom handduken nej, inte nej, över nej. Paketet utan nej. Man skrevar fri, upp sig där. Fri fart. Mm. Men tjejerna som kommer in, skrevar de också upp sig? Eller är det mest männen som njuter av den nakenheten? Men vadå skrevar upp sig? Vad är det för något? Eller vadå? Ja, man liksom sätter sig bredbent kanske lutar sig tillbaka. Bra. Ja. Bratwurst. Gör tjejer ofta så? Nej, det var ju männen jag menar nu. Alltså, alltså. Okay. Nej, jag har aldrig varit i en tysk bastu i Alperna. Jag har ingen aning. Nej, men då får vi åka dit nu. Du har ju blivit skidintresserad nu på gamla dagar. Ja, det vet jag. Men det räcker du ta det till. Vad menar du med gamla dagar? Ja, det jag menar vad jag säger. Fyller du inte 40 i sommar? Jo, det gör jag. Jo, där ser du. Där ser du. Ja, det är hemskt.